Just idag lär jag känna mig själv lite bättre. Bön är en väg till självkännedom. Det kan verkligen vara livsförändrande att börja våga sätta ord på diffusa livsdilemman, problem som vi har förträngt och som existerar i vårt inre som obearbetade tankar och ångest. En människa är aldrig så ärlig som när hon ber från hjärtat. Hur lyder ditt hjärtas bön idag?